är det dags för Programmet presenteras av Svedea snöskoterförsäkringar, LS2, Snow Outlaws och Snowride Hillcross, Skoterpodden. Okej, ytterligare ett låst avsnitt. Ja, bara för prenumeranter. Då får vi följa med dig på din renoveringsresa med din Blizzard. Ja, att det alltid blir så här. 7-9, vad var det? 7921. Är den 9500? Ja. Härligt! Ja. Jag är inte påläst på gamla Skido-modeller, men jag vet hur de ser ut. Ja, den här fanns ju som 55 fläktkyl, 503. Sen hette den 9500 med vätskekyld. Och 7500. Och så fanns det ju en till. 9700 hette den på slutet. Då hade den lite större motor. Och sen hette den väl 7500 med det här chassit. Inte det där andra gamla chassit. Det var krångligt. Men den såldes inte i Sverige, tror jag. Men det här är avsnitt prenumeranten var se bara. Ja, precis. Så in och prenumerera om du vill se slutet på den här. På snowride.se. Slutet är inte nu. Nej. Men någon gång senare i år. Trevligt. Bra. Väl mött. Ja. Programmet presenteras av Svedea snöskoterförsäkringar, LS2, Snow Outlaws och Snowride Hillcross, Skoterpodden.